Ordningsvakterna Micke och Arian befinner sig på Liljeholmens tunnelbanestation där de precis stött på en till synes mycket påverkad kvinna som plankar förbi spärrarna. Så, går vi tillbaka den vägen? De avvisar henne från tunnelbanan då hon utgör en säkerhetsrisk på grund av sin berusning. Ha en trevlig kväll du. Ja. Hon kommer gå till andra sidan. Skojar du med mig? Hon går ju ut när vi avvisar henne och jag är väldigt säker på att hon kommer att gå in på Liljeholmens norra biljetthall. Men nu måste hon planka igenom med någon om hon inte klättrar. Ja, alltså hon är ju definitivt en klättrare. Hon bryr sig inte. Ja, där är hon. Kvinnan har återvänt ner till tunnelbanan via en annan entré. Så, kan du gå upp igen? Vad är det från mig? Jag måste gå till fastan! Vad fan? Det räcker. Kyrkare! Kvartigt! Kvartigt! Fattar man! Stå still! Jag har ont! Ge mig vatten! Helvete! Efter att kvinnan försökt hoppa framför tåget fortsätter hon göra motstånd mot Micke och Arians beslut att återigen avlägsna henne. Nu går vi, så! Min exakta tanke var, försökte hon precis slänga sig framför tåget. Så det var ju tur att vi faktiskt håller i henne ordentligt och att man inte mesar sig igenom det. För hade vi inte hållit i henne ordentligt, då hade hon lyckats. För hon tog i med hela kroppen för att slänga sig. Kvinnan vägrar fortfarande att lämna stationen och börjar istället att argumentera med Micke och Arian. Kolla vilka idiot! Ja, gå nu! Vad har jag gjort fel? Det är som ett minst. Vad har jag gjort fel? Det är mitt vad har jag gjort fel? Till slut så går hon därifrån och vi går in i biljetthallen för att se ifall hon ska lämna då, om hon inte behöver se oss. Och det verkar hon göra. De fortsätter sin trygghetspatrullering nere på stationen. Men när de kommer upp i den andra biljetthallen kommer kvinnan rusande rakt emot dem. Jag blir så trött alltså när folk ska hålla på och skapa såna stora grejer av någonting som är så väldigt lite. Nu blir det ett envarsgrip istället för våld mot tjänsteman när man istället bara kunde ha löst det på ett annat sätt. Kvinnan omhändertas i väntan på polis. Jag vill ha mina väskor. Jag vill ha mina väskor. Du ska få dina väskor. Det var nog faktiskt första gången jag har fått en handväska flygande mot mig. Ja, det var nog faktiskt första gången. Man ska aldrig liksom bara ta det lugnt, utan man ska vara vaksam och vara beredd.